Parce que biso tozali ba épouse ya Yesu. Amen. Jesu brud. Eza biso nde toza ba épouse biso nyonso tozali basi maseka zomi oyo ezozela Yesu. Vi allihopa är Jesu brud. Eza ya kokama te. Amen. Ni ska inte vara förvånade. Napesi pasteur merci Jag tackar pastorn. ntango abengaka nga nazwa programme na mpona lelo. Han ringde mig och sa att jag skulle tala idag. Na mitunaki nga bensambe. Jag frågade mig själv. Na mesana mingi na bamama. Jag är van med kvinnor. Nazalaka na facilité wana na bamama. Det är lätt för mig att stå inför kvinnor. Sikoyo mukumba oyo ya kotelema devant église mpe mokolo na dimanche mokolo na saba. Att stå inför församlingen på en söndag och sabbatsdag. Mpona koloba liboso na église liboso na yo nzambe. Att tala inför dig Gud och inför församlingen. Ebangisaka ngai. Jag blev rädd. Nalobaki Seigneur nakoki te. Jag sa Herre, jag kommer inte att klara av det. Me ntango nazalaki koloba na minute wana ntango tosololaki na paster Och i samma stund medan jag pratade med pastorn kaka place nazalaki mpo paster nayebisaka ye ezela nazwaki mpona koma na calendrier na ngai. jag sa till pastorn, låt mig ta fram min almanacka och skriva. Na kolenga wana nazwaka mpe directement sujet. Och medan jag tog och skakade darade så fick jag ett budskap. Ntango nazwaka temango namoni yango susu monene. Och när jag fick det temat så tyckte jag det var så stort. Mpo na ngai nalobaki temo esengeli mibali badeba yango. Och jag sa det här är bättre att män talar om det. Ebangisaki ngai. Jag blev rädd. Me ntango nazolekisa mikolo ezoleka Men när dagarna gick, nazobondela mpo nzambe apesa nga temo. jag bad Gud att ge mig ett annat tema. Namata nakita soki nafungoli bible nazokotaka na teme nango. Och varje gång jag slog upp min bibel så hamnade jag på samma sak. Naye komona ke soki ya nzambe eza ya nzambe olinga te ekotikala kaka ya nzambe. Amen. Då förstod jag att om det kommer från Gud, oavsett om du vill eller inte, så kommer det vara Guds. Oboya okima obatama nzambe azomona yo. Du kan inte gömma dig, du kan inte springa fly från Gud. Han ser dig. Nalobaki na nzambe ke ta volonté soit faite. Och jag sa till Gud, må din vilja ske. Amen. Parce que nanga moko nakoki te. För att jag kan inte själv. Yango tokobongela. Därför ska vi be. Tokangi miso na biso. Vi sluter våra ögon. Nzambe papa mozasi na sete likolo. Gud Fader, du som håller himlen och på jorden. Mosantu na lola yo ozali nzambe. Himmelens helige, du är Gud. Mokokisi na bilaka yo ozali kolinga. Det är du som uppfyller det som du har lovat och du är kärlek. Nabengaka yo le maître de l'histoire o Jésus Christ. Jag brukar kalla dig för historiens mästare. Parce que tu es le commencement et la fin. För att du är begynnelse och slutet. Yondo obandaka yondo osukisa. Det är du som börjar och det är du som slutar. Yondo osalaka bikamwa kati na bomoi na bana bato. Det är du som gör under mitt bland folk. Père nakoki te. Herre, jag kan inte. Naza eloko te Seigneur devant peuple na yo. Jag är ingen inför ditt folk. Église etondani na bato na mayele. Församlingen är fylld av folk som är intelligenta. Etondani na bato oyo batanga baklasi ya minene. Fylld av folk som har studerat mycket.
Ngalani pona trouver grâce na misuna yo nzambe. Jag har fått nåd inför dig, Gud. Eza mawana yo pengolu na yo Seigneur. Det är din barmhärtighet som har C'est gjort det pourquoi papa möjligt. na ye pai na yo mon maître. Därför kommer jag till dig, min Herre. Fais-moi de tout ce que tu veux. Gör med mig det du vill. Salela ngangolu na yo Yesu. Jag vill ha din nåd, Jesus. Ngana kiti yo ma. Jag ska gå ner och du ska upphöjas. Ngana limwa yo apparaître mon Dieu mon roi. Må jag försvinna så att du uppenbarar dig. Sala katina nga nzambe na bomoi. Gör genom mig den levande Guden. Tends-moi ma main, ta main, Seigneur de gloire. Sträck ut din hand mot mig, Herre. Pona nga nzambe na kokiti. För att jag klarar inte av själv. Osanto na tiki poko na lelo na maboko na yo. Den helige, jag överlämnar kvällen i dina händer. Na beleli puissance na yo nzambe kati na wesika. Jag åkallar din kraft Na beleli fonction na yo kati na wesika. och din smörjelse mitt ibland oss. Présence à Saint-Esprit kati na salo Seigneur. Och din helige andes närvaro i hela salen. Sois autorité tous les 4 coins ya ndako yo mokonzi na Ta bakoni. makten över hela lokalen, Herre. Tolingi tomona nkembo na yo Seigneur de Vi vill gloire. uppleva din härlighet. Fongola lora gloire na yo ekita kati na ndako yo Öppna nzambe. himlen så att vi får se din härlighet, To Herre. vivre puissance na yo Vi vill Seigneur. uppleva din kraft och makt. Puissance à résurrection kati na oyo esika. Uppståndelsens kraft i denna plats. Ekangola ba oyo baza ya kokangama. Och den befria de som är Ekende bundna. kolibere ba oyo bazali liye. Befria de som är bundna. Ekoyisa basheno ekangi bato na maboko mpe na makolo. Och allting som binder folket. Epesa lumière na kati na ténèbre o mote mo roi. Må det bära ljus i mörkret, Herre. Tolingi to vivre présence na yo na poko na Vi yo. vill uppleva din närvaro, Armée Herre. céleste na yo Seigneur. Bakende kokampe tout autour na salo yo nzambe. Må himmelsk armén vara runt omkring oss på den Na vive autorité likolo na puissance nyonso na kati na sal oyo Seigneur. Jag tar auktoritet över alla makter i denna lokal. Oyo ezali kokonfese seigneurie na yo to mo Dieu mo roi. De som inte profeterar eller proklamerar din härlighet. Et se soumettre na obéissance ya kwa na yo au nom puissant de Jésus-Christ. Det ska böja sig inför din auktoritet. Pas d'entrée ni de sortie na kati na sal oyo na kombo na Yesu. Vi vill inte ta emot och vi vill inte lämna den här platsen i Jesu namn. Oyo nyonso eza kati na yo esika ekobima na lolenge eyaki te po otalisa bonzambe na yo. Ingen som har kommit hit ska lämna denna plats som den kom. Vi vill Oyo se nyonso eyaki mpona komeka ekobima te Seigneur de gloire ti ekotatola bonzambe na yo Yesu. alla som kom för att pröva dig ska inte lämna denna plats utan att proklamera att du är Gud. Minoko ekotatola yo Yesu. Många ska proklamera Milimo mabe ekobongwana na bokwa na bolo. och onda andar ska omvända sig ikväll. Ténèbre ekokoma lumière kati na yo esika. Jésus. Alléluia. Orika baka sekerende boshika. Oshika baka yesu. Orondo boshike yeke. Orika baka yeke sekerende. Orondo boshika. Orika baka. Orika basheke. Orika boseke. Orika boseke. Orika baka seke. Au nom puissant de Jésus-Christ. Maladie pour libérer Seigneur. Bakor ya bana Alléluia. Alléluia. Balienyo se kokata mwana baba na lelo. Alla som är bundna ska gå fria. Oh, Alléluia. Manifeste ta puissance, oh Seigneur. Uppenbara din härlighet, Herre. Tolingi to vivre puissance na yo. Vi vill uppleva din kraft Na kati na poko na lelo. ikväll. To dispose mitema na biso. Vi har förberett våra hjärtan, Herre. Gloire na yo ekita.
Gloire à Dieu Kita. Gloire à Dieu Kita. Gloire à Dieu Kita. Et remplis salon. Gloire à Dieu Kita. Puissance dans notre Seigneur. Puissance à la résurrection. Et va pour ressusciter. Oh nom César Yacob Koufa. Dans Katina Salon au Seigneur. Oh Jésus. Oh Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Yesu mäktige namn. Puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Oh, Alléluia. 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 Vous allez nous embellir. Vous allez nous embellir. Vous allez nous embellir. Du är Gud. Pour maman na yo papa. Och du blir Kristus. Santo la mana yo. Och Na kongo na Yesu. i Jesu namn. Merci Seigneur Jésus. Tack Herre Jesus. Sauvez guéri Yesu. Amen. Tozali awa. Tope pa soki tozali awa. Tobeta baki de joie. Nzambe azali Nzambe. Gud är Gud. Nasir toza na thème na biso ya année. Vi fortsätter med årets tema Eza toujours sur la parole. som talar om Guds ord. Po tolingi tokola kati na parole. Vi vill växa i ordet. Mais nga nazwi sous-thème na ngai Och mitt undertema är sur la foi dans la parole. tro i ordet. La foi dans la parole. Tro i ordet. Namonaki yango kilo, Det var så tomt för mig. namonaki yango minene, Och jag tyckte det var så stort. nga namimonaki mokie, Och jag såg mig så mpe liten. nalobi nakoki te. Och jag sa jag kommer inte att klara av det. Me Nzambe alobi okoloba. Men Gud sa du kommer att tala om det. Nga nayebi ke eza ngai te moto na koloba. Jag vet att det inte är jag som kommer att tala. Yango nalingi Saint-Esprit aloba kati na nga. Därför vill jag att den helige Ande ska tala i mig. La foi dans la parole. Tro i ordet. Alléluia. Amen. Dieu est vivant. Gud är levande. La parole de Dieu est vie. Guds ord är livet. Liloba na Nzambe ebongwanaka te. Guds ord förändras inte. Yesu abongwana te. Jesus har aldrig förändrats. Nzambe abongwanaka te. Gud förändras inte. Biso bato tobongwanaka. Vi kan förändras. Biso bato tokoki kochange. Vi kan bli annorlunda. Biso bato tokoki kolemba. Vi kan tröttna. Totangoli na nzela tolembi. Vi vandrar och sen tröttnar vi. Tosali mosala tokoki te tolembi. Vi jobbar och sen orkar vi inte Tokomi mer. na biso fatigue tolali. Och så är vi trötta och går och sover. Mais Bible elobi na Romains 10 kobanda chapitre 10 kobanda na 8 tina 18 kuna. Men Bibeln säger till oss i Romarbrevet kapitel 10 från vers 8 neråt. Titi. 8 till 10. Sœur na biso tangi. Ata sœur na biso kokotanga pe ata na lingala. Romains 10, 8 à 10, le nouveau. 8 à 18. Nzokande Moïse alobaka penza nini? Alobaka boye. Boyebi malamu maloba ya Nzambe. Bokoki koloba yango. Pamba te esi ekoteli bino na mitema. Maloba wana Nzambe
ezali oyo biso tosakolaka na bato bandima te. Yesu azali nkolo. Pamba te Nzambe moto asekwisa ye. Ndima yango na motema, pe loba yango polele na miso ya bato, bongo okobika. 10. Ya solo, soki ondimi yango na kati ya motema na yo, pe soki olobi yango na miso ya bato, Nzambe akobikisa yo. Bosembo pe kobikisa yo. Pamba te ekomama boye, moto nyonso oyo andimaka Nzambe ayokaka soni te. Yango wana bayuda na bato ya bikolo mosusu bakeseni te, bango nyonso bazali na nkolo se moko. Ye apesaka bomengo na ye na baoyo nyonso babondelaka ye. Ya solo ekomama boye, moto nyonso oyo abondelaka nkolo akobika. Kasi ndenge nini bato bakoki kobondela nkolo soki bandimeli ye te, pe ndenge nini bakoki kondimela ye soki bayoki nanu sango na ye te? Ndenge nini bakoki koyoka sango soki moto asakoli yango azali te? Pe ndenge nini bakoki kosakola yango soki batindi bango te? Ekomama boye. Oyo nde esengo, tala bato bazali koya mpona kosakola sango malamu. Kasi bato nyonso te bato bandimi sango malamu. Yango wana Esaya alobaka, kolo nani andima sango oyo tozali kosakola? Boye bato bakoki kondima kaka soki bayoki sango, pe sango yango euti na maloba ya Kristo. 18 elobi boye, kasi natuna nanu, boyokaki sango yango te? Ya solo, bayokaki sango, ekomama na mikanda ya Nzambe. Sango yango etambolaka na bamboka nyonso, ekendaka ti na suka ya mokili. Amen. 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 Tobeteli loba Nzambe maboko. Ya solo liloba na Nzambe ezali liloba. Guds ord är ordet. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Jesus är densamme idag, igår och i evighet. Yesu ya sala kilobi azali oyo azosala lelo oyo akosala. Samme Jesus som verkade igår, verkar idag och kommer att verka. Liloba na Nzambe ebongwani te. Guds ord förändras inte. Liloba na Nzambe echangeaka te. Guds ord förändras aldrig. Ekotikala kaka lolenge wana. Den kommer att bli som den är. Awa na Rome 10 na 8 till 18 awa. I Romarbrevet kapitel 10 från 8 till 18 som vi har läst, Bible ezali kolakisa biso så visar Bibeln elobi la foi vient de ce qu'on entend. att tro kommer av det som vi hör. Et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Och det som vi hör kommer från predikan från Jesus. Kondima na biso ezali kowuta kati na liloba. Vår tro kommer från ordet. Pe liloba ezali kowuta epai ya Yesu Masia. Och ordet kommer från Jesus Messias. Bible elobi Yesu ye moko nde azali liloba. Och Bibeln säger att Jesus är ordet. Soki tokiti kuna na se, Om vi läser vidare tozomona ke liloba na Nzambe eza na nguya, eza na puissance. så ser vi att det finns kraft i Guds ord. Eza na puissance parole na Nzambe. Guds ord är fylld av kraft. Mais pour expérimenter puissance ya parole, Men för att uppleva den där kraften i ordet il faut tozala na foi. så måste vi tro på det. Amen. Il faut tozala na foi. Vi måste tro på det. Eza kaka même parole oyo ndeko azotanga.
Det är samma ord som min syster läser. eza même parole oyo oyo tobengaka basali ya minene bazoprêche. Och det är samma ord som de stora predikanter brukar läsa. eza kaka même parole oyo Paul aprêchaki oyo Pierre aprêchaki. Och det är samma ord som Paulus och Petrus predikade. liloba kaka yango moko. Och det är bara samma ord. mpe bible elobi eza na puissance. Och Bibeln säger att den är fylld av kraft. eza na puissance. Det finns kraft i den. me parole wana ezodependre na mabele nini ezokweya. Men det är beroende på vilket ljud den landar på. parole wana ezodependre esika nini oyo ezokende kokutana. Och det beror på vilken plats den hamnar. parole wana soki ekuti esika oyo ezali na foi. Om den träffar tro, soki ekuti place oyo ezali na kondima. om ordet träffar tro, parole wana ebotaka eloko mosusu. så brukar den skapa någonting. parole wana ebotaka eloko mosusu. Den skapar ting, saker och ting. kaka même parole. Och det är samma ord. eza magie te bandeko. Det är ingen magi. magie te epai na yesu. Inte magi hos Jesus. bagi magie te eza te epai na yesu. Det finns inga magiska ringar. oyo ezali magie ezali la foi. Det som verkar, det är tro. eza kondima. Det är tro. soki oza na kondima na kati na parole oyo ozorecevoir. Om du tar ordet i tro, okomona ke ekobota l'inexistence. så kommer det att föda det som inte har funnits. eloko eza kati na yo te à travers ya korecevoir parole wana avec la foi ti ekocreye eloko moko oyo ezali ya sika oyo nano viva te. Du kommer uppleva saker som du aldrig har upplevt förut om du tar emot ordet med tro. parole peut créer quelque chose ya sika kati na bomoi na yo il faut ekuta yo oza disponible. För att ordet ska skapa något nytt i ditt liv så måste du vara förberedd. il faut ekuta yo oza prêt Så måste du vara förberedd. po parole wana ebanda koagir. För att ordet ska börja verka. mais soki oza na yo distrait, Men om du är distraherad, mais soki oza na yo pose te, men om du är inte lugn för att ndeko det. tokobanda kotanga touta na sponga ti tokoma awa bientôt tokolonga awa par la foi tokokoma esika mosusu me okotikalaka ndenge yo ozali. Du kommer att förebli detsamma sen vi lämnade Spånga och har varit här länge och kommer att lämna det här stället. parce que parole oyo oyokaka Ordet som du har ekweyaka place moko ya mabe, hamnar inte på rätt plats. ekweyaka na mabele ya malamu te. Hamnar inte på det goda jorden. nazwaki vision moko na lelo na butu Jag såg en syn. nalingi nakabona ngo. Jag vill dela med er. nazalaki na ndako na ngai nabondelaki mpo nayebisaki nzambe na baminui wana ti 1h nazalaki na priere nalobi na nzambe alamusanga 5h. Jag bad från midnatt till klockan 1 och så sa jag till Gud att han skulle väcka upp mig klockan 5. juste avant 5h ebeta Och strax före 5 namoni vision, så såg jag namoni deser bayaki na ndako na ngai 2 systrar som kom hem hos mig. bakoti na jardin De kom in på gården. bamoni place oyo ngai nazalaki kosala bilanga. Så såg de där jag brukar ha min lott, kolonilott. nasala bamoni baplate bande ezalaki 5. Och jag gjorde 5 rader. sikoyo na baplate bande wana nabongisa mabele bien me na mabele wana naloni eloko moko te. Jag har bara förberett jorden men jag har inte sått någonting än. mabele yango ezalaki pete. Och jorden var lätt. ser moko atuninga pourquoi ononi babiloko na mabele oyo te. Och så frågade en av dem, varför har du inte sått någonting? nga na baluki nayebisi ye Jag vände om och sa, avant nalona innan jag sår ezosenga nasomba bafime. så måste jag köpa näring.
na somba bafine pona tia po mabele eza sec comme ça na lona. Eftersom jorden är så torr, jag måste köpa näring för att innan jag sår. Mais tango nazomona mabele yango nazosentir na se nango eza mabele moko mpenza oyo ezalaki na bafine mais nga nalingi nabakisa su bafine mpo na lona. När jag tittade närmare på jorden så såg jag att den hade näring, men jag ville köpa ännu mer. Alors, subitement naye kolamuka. Sen så vaknade nalobi nzambe och jag sa Gud, eza nini oyo ozolakisa vad är det du vill visa mig? nga nakanisaki kaka mabele ya pamba. Jag trodde att det var bara jorden. Ntango natali ezalaki 5 heures. Klockan var 5. Alors ntango nakoti na mabondeli Och när jag började nasanti révélation mosusu. så fick jag en annan uppenbarelse. Mabele wana ezangi bafine eza na kati na église. Parole moyen ekota eza te parce que mabele eza sèche. Det här jorden utan näring, det är som människor i den här församlingen. Ordet får inte plats i deras hjärta för att jorden är så torr. Eza na besoin ezwa o ezali bafine po ete banda kobota mbuma. Den behöver näring för att kunna bära frukt. Parole tozozwa kati na we sika eza na besoin ezwa o ezali bavitamine. Ordet som vi har på denna plats måste få vitaminer. Näring wana ezali Saint-Esprit. Och näringen till ordet, det är den heliga ande. Il faut Saint-Esprit azwa esika na kati na mitema na biso afin que parole tozozwa eyeba kobota mbuma kati na bomoi na biso. Vi måste lämna plats hos den helige ande i våra liv så att ordet som vi har ska bära frukt i våra liv. Foi na biso po ezala manifeste ete tomona bambuma ya bafwa na biso il faut ezala na présence ya Saint-Esprit. För att kunna uppleva frukt i det som vi har, vi tar emot från den helige ande. Na basina biso il faut tobonde ya kamini molimo santo azala au centre ya bomoi na biso azala na kati na kondima na biso. Vi måste be att i allt vi gör, den heliga ande ska vara i centrum. Nyonso tosala na puissance ya Saint-Esprit. Allt som vi gör ska vi göra i den heliga andes kraft. Alléluia. Alléluia. Est-ce que tozawana? Tozawana. Ndeko oyaki pamba te. Du har inte kommit förgäves. Koluka pe kobima pamba te. Du ska inte gå tomhänt. Maloba oyo bazoteya wa mikolo nyonso. Orden som predikas här varje Ezalaka teleka kati na mopepe det te. ska inte bara gå för Temo oyo tozwi ya ane oyo. det här årets tema, Ezosengake mutu na mutu akola kati na kondima. den vill att alla ska växa i tro. Ayeba eloko oyo ye alingi. Man ska veta vad man vill. Ayeba eloko oyo ye azoluka. Man ska veta vad man söker. Ayeba eloko oyo ye azosala. Veta vad man gör. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ya solo. Tomoni awa. Vi har sett här, Soki tokiti na se. om vi går vidare. Ifo na chalinette misu. Ezomona susu malamu. Alléluia. Amen. Na 10 wana balobi. Vers 10 säger att Car c'est en croyant du cœur qu'on parvient à la justice. med hjärtat tro, C'est en confessant de la bouche qu'on parvient au salut. med hjärtat tror man och blir rättfärdig. Med munnens bekänner man och blir frälst. Selon ce qui dit l'Écriture. Skrifterna säger, Quiconque croit en lui ne sera point confus. ingen som tror på honom ska stå där med skam. La 12 balobi, il n'y a aucune différence en effet entre les Juifs et les Grecs.
12 säger att här är ingen skillnad mellan jude och grek. puisqu'ils ont tous un même Seigneur, Alla har samma Herre. qui est riche pour ceux qui l'invoquent. Och han ger av sin rikedom till alla som åkallar honom. Car quiconque invoque le nom du Seigneur sera sauvé. Var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Alléluia. Amen. Alléluia. Quiconque invoque le nom du Seigneur sera sauvé. Var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Amen. Mais tu seras sauvé si tu as la foi. Men du kommer att bli frälst om du har tro. Okobiki samasoki osala kondima. Du behöver tro för att bli frälst. Okokobelela kombo na Yesu, mais soki osala kondima te. Okoki koyeba na yo Bible, mais soki osala kondima te. Du kan åkalla Jesu namn och kunna hela Bibeln, men om du saknar tro Eloko moko så ekosalema kommer te. det inte att hända något. Eloko moko ekosalema te. Det kommer inte att hända någonting. Dans la vie chrétienne, I det kristna il livet faut yeba parole. så måste du kunna ordet. Soko yebi parole suki wana te. Om du kan ordet, sluta Il inte. faut ozala na foi likolo ya parole wana oyo oyebi. Du måste tro på det som du kan. Tango ozala foi likolo ya parole wana. Om du tror C'est alors que miracle ekoyeba kosalema. kommer du uppleva under. Tack, Jesus. Sans la parole, Utan ordet, ata oza na foi, även om du har tro, okoreklame yango ndenge nini? hur ska du begära det? Parce que Bible elobi au commencement était la parole. Bibeln säger att i begynnelsen, Ata oza na kondima, även om du har tro, kondima na yo okodeklare yango likolo na parole. du ska proklamera din tro genom ordet. Yango il faut yeba parole. Därför ska du kunna Po ordet. yeba droit na yo, För att veta, il faut kende na parole. du måste gå i och läsa ordet. Tango okoti na kati na parole, Och när du nde befinner dig i ordet, oexerce foi na yo. det är då du ska handla i tro. Oexerce kondima na yo. Du ska handla i tro. Likolo na parole. I ordet som du vet. Tango parole, tango foi evandi. När tron är grundad Foi nde eke kodéclenche miracle. Oyo ebombama. så kommer den att... Alléluia. Amen. Foi eke kodéclenche miracle. Och det är tron som gör att man upplever under. C'est d'abord la parole. Först är det ordet, Après la foi sur la parole. sen är det tro på ordet Alors que vient le miracle. Amen. och sen så kommer under. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Okokoye ma parole de Genèse à l'Apocalypse. Du kan kunna ordet Mais